då måste vi göra det här just nu. Men Janica, börja inte nu igen eller? Vi har ju pratat om det här. Det är ju, jag har ju sagt att det är lika bra att jag gör det här när jag vill. Det tar ju inte lång tid det här eller? Jag ringer när jag är klar. Puss, puss. Hejdå. Hejdå, gubben.